Ett bageri kommer en zombie in och beställer en zombietårta. Bagarna börjar kasta deg på varandra. Bagarna sa till varandra att degen är slut. De fick berätta för zombien att degen var slut. Vill du ha en kaka istället eller kaffe? Jag vill ha en kaka och en kopp kaffe, tack. Smaklig måltid. S, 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 L, L, L,